er för något. Jag tänkte väl prata lite mer praktiskt. Hur gör man om man vill få tag i lite bitcoin? Hur gör man för att skicka? Och som vi nämnde tidigare så är det viktigt att man vet vad man gör. Och inte bara installera någon mjukvara som sen visar sig sno dina bitcoins eller vad det nu kan vara. Det har under tiden varit lite vilda västern. När jag började, det fanns inte så många alternativ. En av de första plånböckerna som jag började med, det visade sig att det var någon i Indien som körde det och sen sprang iväg med allas bitcoin. Det var inte så strukturerat på den tiden. Men nu, som tur är, så finns det företag som driver här som verksamhet och är seriösa om det. Så jag tänkte gå igenom lite hur man tar emot bitcoin och hur man kan helt enkelt säkra sina tillgångar. Och vad det finns olika plånböcksalternativ egentligen. Och Alexander gick igenom lite bra, men jag kör en snabb genomgång. Det blir mycket publika och privata nycklar. Huvudbiten är privata nycklar. Delar de inte med någon igen. Det är det värsta man kan göra. Då kan de snå dina bitcoins. Medan publika nycklar och adresser är helt okej att dela. Och jag tänkte börja med den första plånboken som jag använde. Som var mjukvarubaserad. Och det var som det kallas en full node. Och det var de som Alexander visade som hjälpte till att verifiera nätverket. Och det var en av de första plånböckerna som fanns. Det var den som Satoshi som skapade Bitcoin släppte. Första implementationen av en Bitcoin-plånbok. Och nu heter den inte Bitcoin längre utan den heter Bitcoin Core. Huvudimplementationen av den. Och vad är den bra för? Den hjälper att stärka Bitcoin-nätverket. För den laddar ner alla block, alla transaktioner som har skett någonsin. Och validera dem och skicka vidare. Så de hjälper den nätverksstrukturen och hjälper till att skicka vidare transaktioner runt om i världen. Det är också ett bra sätt att ha sina bitcoins som man har lite mer teknisk. Det funkar på alla plattformar, Windows, Linux och Mac. Och de håller dina egna bitcoin. Du behöver inte lita på någon annan. Vare sig det är att de håller dina privata nycklar eller att de validerar dina transaktioner eller liknande. Utan det här är du helt egen bitcoin-nod i systemet. Kollar man på nackdelar så krävs ungefär idag 80 GB med lagringsutrymme. Den här har växt ganska extremt de senaste åren allt eftersom Bitcoin blir mer och mer populärt. Och det är helt enkelt därför att du lagrar alla transaktioner som finns i systemet. Så har man en sån här nod där man har 80 GB i dator, då kan man kolla igenom alla transaktioner som har hänt sedan Bitcoin började för 7-8 år sedan. Det är ändå ganska coolt att alla de transaktionerna får plats på några Blu-ray-diskar skulle man kunna säga. Så är ni intresserade av liksom teknik och vill testa och leka med det, då rekommenderar jag det här. Om ni bara använder bitcoin, då blir det för krångligt. Ska vi se. Och så här ser en sån ut. Jag tror den har fått lite bättre UI sen dess, men inte kanske världens mest användarvänlig fortfarande. Går man vidare sen till vad som kallas SPV-klienter. Man skulle kunna säga att det är en tunnare version av den här fullnoden. Istället för att den validerar alla transaktioner så validerar den bara de som du är intresserad av. Så bara de som är kopplade till din egen Bitcoin-adress. Den finns på alla plattformar. Du kan validera dina transaktioner och kräver inte riktigt lika mycket resurser. Du kan köra den på mobiltelefon utan några problem. Och du kan hålla din egna bitcoin. Du behöver inte lita på någon annan utan de sparas lokalt på antingen din desktop eller mobilklient eller liknande. Nackdelen är att du behöver lita på andra som kör de här fullnoderna som ger dig transaktionsinformationen. Dock är den attackvektorn ganska liten så det här är ett av de säkraste sätten som man kan ha sina bitcoins. Lite exempel. Det finns då till desktop. Där är tre som jag valt ut som jag testat två av dem i alla fall själv. Electrum, Copay och Multibit. Och jag kommer nämna en massa olika plånböcker som är rekommenderade. Och om ni vill så kommer vi ha den här presentationen uppe. Så glömmer ni bort vad var det Ludvig rekommenderade ifall jag har en iOS-telefon. Då kommer det finnas så ni kan ladda ner och kolla på det sen. Annars finns det en webbsida som heter bitcoin.org som listar massa olika plånböcker och rekommendationer. Så den är också bra. Kollar man på så här ser de ut. Desktop-klient som du laddar ner, installerar. Windows, Mac, Linux. Kollar man på SPV-klienten för mobiltelefoner så finns det ett antal olika. På Android så rekommenderar jag som heter Bitcoin Wallet och en som heter Mycelium. Då loggar man bara in på Play Store, laddar ner de här apparna och så sätter man igång helt enkelt.
Och på iOS så är det Red Wallet och Green Address som jag skulle rekommendera. Det här är ett av de lättaste sätten att komma igång. Och jag tillsammans med Jörgen kommer stå under workshopen och hjälpa dig att installera. Så har ni några frågor, vill ni hjälpa att komma igång så är det bara att kontakta mig sen. Jag kommer även vara här en del av dem. Så här ser de ut. Mycelium på vänster sida och Red Wallet på höger sida. Fördelen här är att det är ganska lätt att ta med sig de här. Du behöver inte sitta på din desktop utan jobba med telefon. Så det är som de flesta använder ifall de ska köpa saker online eller i affärer eller liknande. Sen finns det något som heter Hosted Wallet. Och det definierar jag som att det är någon som håller dina privata nycklar. Men de är enkrypterade eller på annat sätt gjorda att man inte kan spendera från dem. Så det är någon som alltså, du har dina bitcoins hos, men de kan inte spendera dem eller liknande, förhoppningsvis i alla fall. Fördelen här är att det krävs bara en webbläsare, du behöver inte ens ladda ner någonting. Du går bara in på webbsidor och så kan du skapa en adress där helt enkelt. Men jag skulle rekommendera, om det är det 89-åriga mormor eller liknande, då kanske det är lättast om du inte har en smartphone. Att bara då hoppningsvis har någon sorts uppkoppling till internet och kan skapa en plånbok också. Den är också inte enhetsspecifik eftersom att dina pratnycklar inte är lokalt på din mobil eller dataliknande utan är i cloudet, alltså företagets server. Nackdelen då att du måste lita på att företagets kod gör det den säger att det gör, alltså inte spara ditt lösenord, inte spara dina pratnycklar och på annat sätt inte försöka lura dig. Så det finns olika webbklienter, här är fyra stycken. BitGo, Blockchain.info, Coinbase och Green Address. Där Blockchain.info är en av de största wallet. Jag skulle säga att de har över 30% av alla Bitcoin-användare använder Blockchain.info. För de är väldigt lätta att starta och börja med. Och så här ser Blockchain.info ut. Bara en webbläsare wallet som du kan använda. Sen kvalificerar nästa kategori som jag har, det är vad jag kallar custodian wallets. Och det betyder egentligen att det är ett företag, det är nästan som en bank då, som håller dina bitcoins åt dig och du har ett skuldebrev mot dem att du ska få tillbaka de här bitcoinsen om du vill. Fördelen här är också att det är lätt att komma igång och inte enligt specifikt. Men nackdelen är att då måste du lita på det här företaget med dina privata nycklar. Är det någon som har hört om Mt. Gox? Ja. Ja, det var för ett antal år sedan det var bitcoinbörs. Och de agerade i custodian wallets. De höll alltså kundernas bitcoins. Och sen så tog sig någon in i deras servrar och flera hundratusentals bitcoins försvann. Och när användarna sen försökte ta ut sina bitcoins så fanns det inga kvar helt enkelt. Och det är det som kan hända om man litar på ett företag som sen inte klarar av säkerheten. Och det är väldigt svårt att säkra bitcoins när man kommer upp till sådana belopp. Och då måste även lita på att det här företaget fortsätter existera. Och som i många fall inte går i konkurs. Och en annan nackdel är att ofta så behöver du identifiera dig. Och det kan vara dåligt för dem som vill vara anonyma eller pseudonyma och använda bitcoin. Liksom som kontanter eller liknande. Och företaget kan även konfiskera dina bitcoins om de hävdar att du har gjort något som olagligt eller liknande. Ett exempel som jag brukar ta upp är ett företag som heter Coinbase i USA. Och där får man inte spela på kasinos eller liknande online. Och där har det varit ett fall där de har sett att deras kunder har bettat online med bitcoins då och sen att de har fryst deras konto och inte velat ge tillbaka dem helt enkelt. Därför att de hävdar då att i USA är det här olagligt och eftersom vi är ett amerikanskt företag. Så man får tänka lite på att du är lite i nåden av det här företaget som du ger upp till, lite som banken. Och enligt mig är en av anledningarna med bitcoin att man vill vara sin egen bank. Och därför skulle jag undvika den här risken. Men ska det vara lite med bitcoin och komma snabbt igång, då kan det vara ett lätt sätt. Några exempel. Som jag nämnde, Coinbase bland annat, som är en av de största baserade i USA. Istället för det som heter Zappo, som är baserad i Schweiz. Som specialiserar sig på kallförvaring, alltså att ha offline bitcoins åt kunderna i ett datahall under ett berg i Schweiz. Med beväpnade vakter och allt möjligt. Ja, och sen finns det även olika börser. Bitstamp, Kraken och Bitfinex är de största. Och det var då efterföljaren efter Mt. Gox som startade skulle man kunna säga. Och där är det många som håller sina bitcoins för de vill handla och spekulera med dem. Och då måste du ha dem på en börs. Men ska du inte handla med dem, då skulle jag rekommendera att du tar ut dem från de här börserna.
och sätter in dem någon annanstans, för det är säkrare än att ha dem på en börsliggandes. Och så här ser de ut. Webbläsare, men finns även appar och liknande. Jag tror inte det finns någon desktop-klient, men hyfsat lätt att använda. Det finns även API-er och liknande om man vill bygga något applikation som man använder och tar betalt i Bitcoin. Hårdvara på böcker. Det är alltså en plånbok som är kopplad till, kan man säga, USB-minne eller liknande. Och det skulle jag säga faktiskt är en av de bästa sätten om man har en större mängd Bitcoin att hålla det säkert. Det är rätt att komma igång. Piratnycklarna är offline i det att de aldrig är uppkopplade mot internet, eftersom att dina piratnycklar ligger på här USB-minnet eller vad man ska säga, och därför aldrig kommer i kontakt direkt med någon internet. Och det finns även för desktop och mobilklienter, och du har helt kontroll över dina Bitcoin och dina privata nycklar eftersom du är på den här fysiska enheten. Men då är du också bunden till den enheten och du behöver ha mer än när du vill spendera dina Bitcoin, så det kanske är lite jobbigt. Och du behöver ändå lita på att de som har designat enheten inte har gjort någon backdoor i hårdvaran eller liknande. Kollar man på de som är mest populära så är det Trezor och Ledger. Då Trezor är den jag själv använder och rekommenderar, men jag har även hört bra saker om Ledger. Och det är alltså en fysisk enhet som man kopplar in till sin dator via USB-port. Då kostar det ungefär $100, man kan säga. Kollar man på pappersplånböcker, som vi pratade lite om tidigare, så är det ett sätt att få dina pratarnycklar helt offline. Du printar ut ett papper för att ha dina publik- och pratarnycklar på. Och de är alltså helt offline. Egentligen helt omöjligt för någon att få tag på dem. Och du får även kontroll på egna bitcoin och nycklar. Men då måste du bunden till ett fysiskt papper som kan ligga hos ett bankkontor eller liknande, eller i källaren. Och det blir ganska krångligt att spendera sina bitcoin, så du alltid måste gå dit och hämta ut dem och spendera dem. Så det här är mer om en väldigt stor mängd bitcoin som man vill säkra. Och så här kan de se ut. Bitcoin Paper Wallet och BitAddress som Alexander pratade om tidigare. Kolla på mina rekommendationer, vad jag skulle rekommendera om man vill köpa bitcoin och förvara någonstans. Så i första fall skulle jag rekommendera att ska ni bara ha mindre mängd bitcoin, kanske 5000 kronor eller liknande, då skulle jag rekommendera att ni laddar ner antingen Mycelium eller Bread Wallet, någon sorts app för mobilen. Och då tänker jag lite att 5000 kronor, det är kanske så mycket som en smartphone kostar idag. Sumpar man smartphonen så sumpar man lika mycket bitcoin, men inte så mycket mer. Börjar man kolla på över kanske 10 000 kronor eller mer, då skulle jag börja rekommendera att man börjar kolla på kanske en hårdvaruplånbok. De kostar ju då ungefär 1000 kronor. Men har man 100 000 i bitcoin, då är det kanske en värd investering för att man ska kunna sova gott om natten. Och har man extremt mycket bitcoin som man vet att man inte kommer vilja spendera så ofta, då är det en pappersplånbok det säkraste sättet om man vet hur man ska skapa. Och jag och Jörgen kommer gå igenom hur ni kan skapa en pappersplånbok och installera alla de andra plånböckerna senare på workshopen idag. Gå lite snabbt in på hur man tar betalt i bitcoin. Det finns egentligen olika leverantörer där man kan ta betalt av bitcoin som egentligen sköter hela processen åt dig, och du får betalt antingen i bitcoin eller i kronor. Och de integreras ofta med WordPress-plugins eller liknande, så det är ganska lätt att komma igång om du har redan en e-shop som du vill ta betalt i. Nackdelen är att du behöver lita på leverantören, och här är BitPay som är två stora som jag själv skulle rekommendera. Det är bland annat de som Webhallen eller Steam eller liknande tar betalt med. Och du kan även då bara använda din egen plånbok, vara din egen betalleverantör. Du installerar en plånbok och sen så använder du QR-kod med din adress på att ta betalt för. Det är så som många kaféer eller liknande gör. De printar ut en fysisk QR-kod, sätter det på disken och så får man betala till den adressen. Och det är ganska lätt att använda, men krångligt om du inte vill återanvända den adressen, om du ska behöva skriva ut en ny väg. Kollar man på vilka som använder bitcoin som betalmetod, så största svenska är Webhallen. Största internationella är väl Dell eller Steam. Steam säljer digitala spel och Dell datorer och liknande. Även sådana sidor som Reddit eller liknande där man kan donera med bitcoin. Och det är väl mest e-handelsplatser som accepterar bitcoin, därför är det ett lätt sätt att ta betalt från vem som helst, oavsett vad det är runt om i världen eller om du har ett bankkonto eller inte. Köpa bitcoins lite snabbt bara. Det finns egentligen, som jag kan säga, två olika sätt att få bitcoin. Antingen vad som kallas fixed price exchange, alltså att du sätter en order, lite som ett forexkonto, och så får du en fast mängd bitcoins eller kronor. Och då finns det Safello, som jag startade, BTCX som var här och pratade tidigare, och även ett
ställe som heter Local Bitcoins. Local Bitcoins då matchas med andra privatpersoner och kan då handla antingen i person med den personen eller så Swish eller liknande. Och de här tre översta kan man alla använda Swish, Bankgiro eller svenska betalningar. Och de här tre nedre, Bitstamp, Kraken och Bitfinex, de är internationella börser. Så där måste man göra en internationell banköverföring och liknande. Så lite krångligare. Men där kan man handla om du vill spekulera. Du kan lägga ordrar, du kan ha margin trading och liknande. Så där är många som inte bara vill ha lite mitt utan vill spekulera och handla mer än som använder de här börserna. Och även om man ska köpa en större mängd bitcoin så är det troligtvis billigare att gå via en internationell börs. Det var allt för mig. Tack så mycket.